När jag börjar spela in, bara så du vet. Halvbalb! Välkommen till en ny video. Det är Tomtegrot här och sluta kolla på mig. Det är en ny video. Men jag är jätteobekväm. Jag vet inte varför. Jag vill aldrig ha problem med det här. Kan du fokusera på ditt spel istället? Nej, fokusera på ditt spel bara. Omtagning. Halvbalb! Sluta. Du sitter och flinar. Halvbalb! Välkommen till en ny video. Det är Tomtegrot här. Klockan är 01:32. Ser ni? Nej, det gör ni inte. 01:32 är klockan. Idag har jag varit på Överby och handlat lite. Jag har gjort andra grejer också. Men framförallt har jag varit på Överby. Framförallt på Kjell & Company har jag varit. Inte sponsrad tyvärr. If you see the Kjell & Company, hit me up. Vad har jag handlat då? Jo, jag har handlat någonting jag har velat ha väldigt länge. Men jag har aldrig köpt det. Jag vet inte varför. Det har inte blivit så. Men nu har jag tagit tummen ur röven och köpt Philips Hue A Lightning. Ja, starter kit. Det ingår 2 lampor, en hub, eller vad man ska kalla det, och en kontroll. Det är starter kit E27 lampor. Det finns i mycket fler. Det finns E14 lampor, det finns GU10 lampor tror jag de heter, som är till spottar då. Ja, det finns allt möjligt. Det finns ljusskenor, det finns LED-slingor, det finns hur mycket som helst olika sorters lampor. Vad är då speciellt med Philips Hue Lightning? Jag vet inte om det är speciellt bara för Philips Hue Lightning, men i alla fall. Det är White and Color Ambience. Ursäkta mitt engelska uttal. Det innebär då att du kan ändra ifall du vill ha gult ljus, säger man så, mörkt eller kallt ljus. Eller så kan du ändra färg totalt. Du kan ha lila, du kan ha blå, du kan ha grön eller vad du än vill. Och allt går att styra via mobilen. Så att befinner jag mig i Kina så kan jag stänga av mina lampor här hemma, tror jag. Alltså det finns så många funktioner med de här lamporna så man vet inte var man ska börja. Som sagt, det går att ändra färg på lamporna. Det går att ändra kallt och varmt ljus. Det går att synka med musik och film. Det går att sätta så här timers så att klockan 10 på morgonen till exempel så ska ljuset så här gå upp som en solnedgång så att det blir starkare och starkare och starkare. Och på kvällen så kan man ställa in så att det blir mörkare och mörkare och mörkare så det blir lite mer relaxed feeling i rummet, om man ska säga. Det finns 16 miljoner färger som du kan ställa in på. Och du kan sätta så här så GPSen känner av när du är nära ditt hem och när du kommer hem helt enkelt så sätts lamporna igång. Som sagt, det finns väldigt mycket funktioner. Det finns väldigt många olika sorters lampor. Jag har köpt till en extra lampa. Så jag har 3 lampor. Och sen har jag även köpt med en LED-slinga på 2 meter. Allt funkar likadant. Allt funkar med att koppla mobilen. Och allt går att koppla till den här Huawei-bryggan som man får med i det här starterkittet. Den här har dubbelhäftande tejp. Och jag tänkte sätta det på baksidan av mitt skrivbord. Det går att synka alla de här så att de har samma ljus. Det går att koppla ihop dem och allt möjligt. Och det här går även att styra via mobilen. Det är liksom allt tillsammans. Den här går att klippa av och få kortare. Den går även förlänga upp till 10 meter. Den här är 2 startgrejen, om man säger 2 meter. Och sen kan du köpa förlängningsgrejer. Så den kan bli upp till 10 meter lång. Och jag tänkte visa lite när jag gör i ordning för dem och när jag installerar det, helt enkelt. Så jag tänkte att ni skulle följa med på det. Så vi kopplar upp det nu. Ska vi städa först? Så här ser lamporna ut just nu. De är så här vanliga tråkiga lampor. Och sen här har vi skrivbordet som jag tänkte sätta det bakom. Okej, så nu har jag riktat ljuset hitåt. Här är skrivbordet som jag ska ta loss alla grejer från och dra ut och det blir bra. En icke-fungerande TV. Någon som vill köpa, hit me up. Här är min snap.
skitdator. Getting harder, falling apart. It seems like love isn't getting stronger between our hearts. We make it through the day, we're just enough of hope to try to make a way through the minds of our own. But love keeps holding us through times we wanna fall. I know these days are tough. Väldigt dammigt, så nu ska jag göra någonting jag inte gjort på flera år, och det är att damma av det. Through the darkest days, oh, will you be by my side? Even though I'm in pain, oh, will you be by my side? Så där var allting klart, så nu ska jag dra ut det här skrivbordet. Den ska krypa bakom här. Och nu står jag bakom här. Så jag tänkte att vi ska packa upp den här först. Det kanske är bra så att man faktiskt kopplar upp den till mobilen och det. Så vi ska öppna den här. Det ska vara så här barnsäkra grejer. Så i alla fall när man öppnar då. Det är det här som följer med i Philips Hue starter. Jag kollar här vad det är då. Det är som sagt den här kontrollen som följer med. 2 lampor och en hub. Sen även en liten box. En EU-kontakt och en US-kontakt. Eftersom jag bor i Sverige så kommer vi använda EU-kontakten. För det är även med en LAN-kabel. Eller Ethernet-kabel. Som man ska koppla in här och in i routern så att vi får rätt nätverk. Den här enkelt vrider man upp så. Öppnar upp. Drar ut. Gör vad man vill. Kopplar in här. Tills det klickar. Och den här andra ändan kopplar du in i routern. Här är Philips hubben. Inkopplad där. Och andra sidan inkopplad där. Lägger den där så länge. Sen kopplar in den här ändan in i routern. Sen så lägger jag den här. Där lägger jag den bakom popcornskålen. Sen har vi även den här så att hubben får ström. För annars får den inte ström. Och då funkar den inte. Och då börjar Philips Hue i bryggan lysa. Så där då. På mobilen då så går man in på App Store och söker på Philips Hue. Så laddar man ner denna appen. Så väntar man till den har installerat. När den har installerat så öppnar man den. Och då kommer den söka efter en Hue Bridge. Så en ny Hue Bridge. Hittar vi på anslut. Och tryck på pushlink-knappen i den här runda knappen på den här. Klickar man på den en gång bara. Och då kommer det upp här. Hue begär åtkomst till din hemdata. Klickar man på OK. Så är det en ny uppdatering. Så får man uppdatera. Medan den gör det så kan vi stoppa in de här 2 E27-lamporna. Så kan vi lägga den där. Det var kul, ja. Så, då var uppdateringen klar här. Vi klickar om på klar. Och jag godkänner och aktivera. Inga rum man skapar, så skapar jag ett rum. Och så får jag välja typ av rum då. Och det här är ju spelhåla kallar vi det. Det blir bra. Och därför är den till Alfreds rum. Så. Och då vill vi att de här 2 lamporna då ska vara med. Så klickar vi på spara. Och då ser det då ut så här. Då klickar man här. Och då är båda lamporna, så kan man stänga av en av dem. Stänga av båda. Och så tutta på. Och så, ja. Man kan leka lite med. Så har man då färger här. Då kan man ändra till grön, rött, rosa, blått. Ja, man kan helt enkelt. Och sen vitt. Jättestarkt och bra. Ja, så det var det kopplat. Nu ska vi koppla den här sista lampan. Och då kan vi visa hur man kopplar till och lägger till en till lampa.
Så då för att lägga till en ny lampa eller en ny belysning eller vad som helst, så klickar man på inställningar, ljusinställningar, lägg till belysning, och så kan man söka eller ange serienummer, så får vi självklart koppla in den här lampan. Smart tomtegrot. Så okej, då tror jag att man ska kunna klicka på sök. Söker efter enhet Hue Color Lamp 3. Här har vi den då. Då kan vi döpa om den till taklampa. Och då kan man då hem, och sen redigera, och så kan vi klicka här att lampan nummer 3 då ska läggas till i det här rummet. Så där jag lyckades koppla upp de 3. Det var bara att dra den där som var lite ensam till de andra 2 och så la de ihop varandra. Jätteenkelt. Men det ska vara lite porrigt här inne, så då tar vi rött. Lala. Nice. Så där, nu tar vi den för att det är bäst studio-grejer. Nu, det sista jag köpte. LED-listen som vi ska ha bakom skrivbordet här. Men yes, IQ-befriad som är, så att man inte öppnar den utan att förstöra. Vad fyller då med i den här? Så kan man tänka sig en LED-list. Det är precis som hubben. Det är en EU-kontakt och en US-kontakt. Man kopplar in den här i den med hjälp av den. Så. När man sedan köper en förlängning så är det bara enkelt att trycka in förlängningen här. Jätteenkelt. Jag vet att ni inte ser någonting. Jag tänker att vi sätter den högt upp så det är enkelt att följa, så att den sitter likadant på alla ställen. Så då har vi kopplat in den här, och nu ska vi koppla den till mobilen så att den kan synka med de andra 3 lamporna som sitter där. Så de är exakt samma sak. Inställningar, lägg till belysning, sök. Det här Hue Light Strip plus 1. Döper vi om den till skrivbord. Då står den där skrivbord 2 meter. Och så går man in på hem. Så klickar man på de 3 punkterna där. Redigera rum eller flytta lampor. Så tar man skrivbord 2 meter. Lägger till spara. Där, nu kan vi visa här då. Just en 3. Och sen har vi denna som är bakom skrivbordet här. Tar man den och drar in i de 3. Så släpper. Så går den in. Så nu synkar den med de andra lamporna. Så, det var alla grejer. Okej, så det har gått en vecka nu sedan jag installerade Philips Hue Lightning. Och ja, jag vet inte vad jag ska säga. Jag är nöjd med produkterna. Skulle jag rekommendera det? Jag vet inte riktigt. Det är väldigt mycket pengar. Så vi kan säga så här. Har du pengar, vill ha riktigt bra belysning och riktigt bra belysning, då rekommenderar jag verkligen Philips Hue Lightning. Har du inte så mycket pengar så finns det billigare alternativ. Kanske inte för att kunna göra så här med, men det finns betydligt billigare lampor att köpa. Så har du mycket pengar, go for it. Jag tipsar om de här. Har du inte så mycket pengar så lägg pengar på annat viktigare grejer än belysning. Det var allt jag ville säga, så tyckte ni om den här videon, glöm inte gilla, dela, kommentera och prenumerera, så hörs vi i nästa video. Hej då!